ner och lyssnade på radion där det spelades en låt som var känd. Och då tänkte jag som så att jag kan väl också skriva en hit och bli en legend som spelas i radion och visas på MTV. We'll be right back.
Jag har inte druckit upp din liter än.